Tjena, ni kanske känner igen mig från TikTok eller Instagram. Eller snarare min bil. Men jag tänkte snacka lite om den. Alltså den här bilen hade inte ens varit tänkt på att jag skulle bygga eller göra någonting med. När den kom upp på Marketplace då så blev jag typ kär. Det var liksom så här, den ska jag ha. Den såg inte alls ut så som den gör idag då. Men då var det ju eftermonterad M-spot på, det är inte M-spot original. Och så var det ju coils fram, sänk med dator bak. Intresset växte ju liksom efter man har åkt på träffar och liknande med bilen. Då var det ju kanske typ så här, men träffa nära Kalmar då eftersom jag utgår därifrån. Det är inte så många som har byggt stands liksom, i närheten i min vänskapskrets när jag började. Liksom. Jag gick från en V71 till en ny BMW F11. Allting var ju nytt för mig. Men det är liksom så här, ju mer träffar man åkte på så blir man mer inspirerad. Jag tror det första så här modifikationerna jag gjorde på bilen var att jag skaffade en läpp. Jag vill inte vara som alla andra så jag lackade den i samma färg som bilen då, vit. Så det blev ju liksom att man tog sig sakta framåt hela tiden för det är ändå ganska dyrt. Det är därför typ till exempel som min då, det har varit ett rullande projekt. Vi byggde om dörrsidorna i den och jag skulle ha lite ljud och sånt. Just då var jag väldigt inne i det så jag tyckte det var jävligt fett. Jag kände inte så många som hade luftfjädring just då så det var väldigt nytt för mig. Så man fick liksom typ testa sig fram. Men kanske det kan vara självklart för vissa andra så just då var det inte det för mig. Jag skulle nog aldrig vilja köra static igen nu efter jag haft luftfjädring. Alltså det är riktigt fett om det gör static bra. Det är samma sak med luft. Det finns ju de som bara har luftfjädring och så bara luftar dem. Det räcker kanske för dem. Men alltså för mig var det alltid så här sikta mot det mer extrema. Jag är lite vinnarskalle liksom, man vill ändå vara bäst på allt. Nu är det väldigt svårt att vara bäst inom bilvärlden för det finns de som gör röromsbyggen och liknande. Men jag skulle ändå säga att jag kommit en bra väg. Efter luftfjädringen så var jag väldigt sugen på att lacka om bilen. Jag jobbar som plåtslagare så förarbeten var ju inte direkt något problem för mig. Sen hade jag även ett samarbete med Autolack här i Kalmar. Där jag fick vara även på plats och matta ner bilen och liknande. Så det var riktigt schysst. Efter lacken då så kollade jag på JR23, 20 tum, ET15, 10,5. Och det var fram och bak för jag ville ha likadant djup. Alltså de satt riktigt bra bak. Så jag behövde typ ta lite däcklans på kanske bak så de åkte ner liksom. Jag tror inte ens jag behövde skala däcken på dem. 15 mm spacers fram då. Så det blev typ ET0 fram. Och sen satt de riktigt bra i dem. Så jag åkte med dem en halv säsong eller? Jag vet inte, halv säsong eller en säsong var det i alla fall. Och då började jag åka på lite mer träffar utanför Kalmar liksom. Det var lite på Bromölla-träffarna. Gatubil blev en grej då också. Jag har inte varit där innan heller. Sen på en Bromölla-träff då så träffade jag Robin Diaz. Och han var ju dåligt inflytande över mig kan jag säga. För det var liksom så här. Jag började snacka med han och han bara, men fan din bil är så jävla fet. Jag bara, nej alltså jag tycker inte det. Han bara, men det borde gå med i triv. Jag bara, nej. Alltså jag tycker inte jag är riktigt där än. Han bara, jo. Men har du kollat på splittfälgar eller någonting? Jag bara, alltså jag har kollat lite innan så. Och jag var riktigt nöjd med JR23. Så det var liksom så här, jag vet inte. Så då började jag kolla lite på Marketplace. Och just då började det så här driva framåt med triv då. Så Robin hade ju snackat med liksom Pontus. Pontus är väl, han har väl triv. Så då hittade jag på fälgar på Marketplace då. Det var på Artec-fälgar. Så jag brände ner och hämtade dem. De var utan däck då. Sen så var det tyvärr sprickor i dem. Så jag åkte väl med dem. Sprickorna var ju lagade. Men jag åkte med dem ett tag så sprack de igen. Gamla splittfälgar liksom som inte har varit underhållna eller rörda på typ hur många år som helst. Det är självklart att fälgar sprickor som inte haft underhåll. Även ifall det är oftast bra kvalitet i splittfälgar. Men så fort jag klippte dem då så jag tror då så gick jag med i triv tror jag. Och det är typ det bästa jag har gjort. Alla medlemmar i triv och liknande är ju liksom, de har blivit som bästa vänner. Det är helt sjukt alltså. Man har samma intressen när man är iväg på träffar och liknande. Man är som en familj. Så jag fattar ju liksom att typ så här, men Deviant Family och alltså att
folk döper klubbarna till Family, för det är liksom som en familj. Jag tror jag hade Artec-fälgarna i bara några månader för att alltså, de sprack liksom. Även ifall min polare Jakob svetsade dem så funkade det liksom inte. Så jag var riktigt less. Och då tror jag det här var i september. Och då är det gatubil med, så då åkte jag bara fuck, jag måste ha ett par fälgar liksom. Så då tryckte jag på JR23 för jag hade fortfarande kvar dem. Jag hade funderat på att sälja dem länge. Och sen så sa Pontus det att han hade ett par splitfälgar. Jag bara fan, vem vill vi åka och kolla på dem då? Hallå? Jade kom och vi skulle plocka med hans splitfälgar. Jag filmade lite, tänkte lägga upp en TikTok eller någonting. Vi delar dem och han ska lacka dem. Så han ska köra, nu är de typ så här senapsgula. Så han ska göra läpparna krom och centrumet silver. Så vi höll på att greja lite med det. Vi var på gatubil och så hade Pontus ett par splitfälgar, sa han. Vi hade snackat lite innan typ om att han hade ett par osäta Hatke liksom. Just då fattade jag inte vad det var för fälgar. Jag tyckte bara de var riktigt jävla feta. Och Pontus bara, men alltså de här är ganska speciella liksom. Det är 19-tummare liksom i 11,5 och 10,5 med radden och släppar. 5 genom 120 bultmönster. Det går typ inte att få tag på Hatke i första början. Och sen när det är 19 centrum. Så det här är typ one in a lifetime att komma över sådana fälgar. Alltså det är mina drömfälgar. Kommer typ aldrig kanske hitta snyggare, jag vet inte. Men så vi stack ju dit då. Så sa jag det bara, men vi får se hur de sitter liksom. Så provmonterade jag bak utan spacer så är de Fender Tulip. Alltså de satt så ruggigt bra. Alltså det är helt sjukt vad bra de satt. Och sen fram då så hade jag redan 15 mm spacers från JR. Så när vi först monterade dem utan spacers då så tuckade jag fram. Alltså de satt ju riktigt bra de med. Men sen med 15 mm spacersna då blev det Fender Tulip fram med. Och då kände jag så här bara, det är menat att jag ska köpa de här fälgarna. Så vi brände ju ner tillbaka till gatubil då, i september. Jävlar vilken respons det var på fälgarna alltså. Vintern där på då, vad var det? Förra året tror jag. Jo, förra årets vinter. Så då lackade jag insatserna på lyktorna och plockade isär dem. Big up till Pontus med för han hjälpte mig med det. Sen höll jag väl på att pilla lite. Sen var det ju dags för Elmia. Jag lackade om oken till gult då, och stagen innanför grillen då, gult med. Det sitter egentligen eller typ flärpar som ska hålla värmen till motorn. Men jag plockade bort dem. Jag läste lite och alltså de gör inte så specifikt mycket egentligen. Tanke på att jag redan ändrat hela bilens fjädring och allting så ja, spelar det inte så stor roll. Samtidigt innan Elmia då så kom jag på det att jag ville ha M-spot bak då, eftersom det är eftermonterad M-spot på den här. Så hade jag inte bakstöten, jag hade bara målat det som svart så det såg typ ut som en M-spot. Så jag och Pontus brände upp till, jag kommer inte ihåg om det var, jag vet inte om det var Söderköping eller jag kommer inte riktigt ihåg, men då hittade vi en original M-spot på Marketplace då. Jag tror jag gav typ 3000 spänn för någonting. Och ni som vet liksom, det är riktigt billigt för en originalstöt. Gubben som hade ägt den då, han hade typ fått en inbytt, eller alltså han hade bytt bilen men hade fått en ny på försäkringen och sånt där var det. Så sen fixade jag en diffusor med. Diffusorn som sitter på, det är typ någon M5, någon Evo liknande grej. Så då byggde jag kod 4-tums också bak med fritta, ändra då. Nej, och sen så var den ju liksom klar för Elmia då, för jag kom typ på det här 2 veckor innan eller så här. Alltså jag bara fick bara någon snilleblixt liksom, bara, men det hade fan varit fett. Så bara, då körde jag på det. Sen innan Elmia så är det lite stress redan som det är, så jag vet inte, jag tänkte att man spicea på det ännu mer. Nej, och Elmia var en sjuk upplevelse alltså. Elmia var en riktigt sjuk upplevelse. Man har ju liksom drömt om att stå på Elmia som barn liksom. Alltså jag är ju typ uppvuxen med att åka dit och alltså kolla på alla bilar och så vidare. Alltså jag hade typ aldrig kunnat tänka mig när jag var mindre att jag skulle stå där själv. För jag stod ju med Trivality då. Alltså jag tyckte vår monter var riktigt bra på Elmia. Vi hade jävligt cleant. Vi hade typ bara en matta, liksom en svart matta. Vi stod i en rund cirkel då, 3 bilar. Sen hade vi en skylt då, som stod Trivality på. Mer så var det inte, men
Alltså blir det för mycket i monter, visst det kan vara schysst på vad man siktar efter, men jag menar just nu så som det är, som man bygger bilarna, Stance-bilarna då, är det ju ändå ganska clean. Det är inte så här överdrivna liveries och det är ofta så här, ja men clean ska det vara, det är detaljerna som gör det. Alla bygger olika, så är det ju, men alltså om man ändå tänker generellt så skulle jag ändå säga att det är så. Det är väldigt så här cleant. Sen efter Elmia så, ja, då var det ju Bimmers liksom och gatubil och allt det där vanliga man brukar sticka på. Det var också jävligt trevligt. Men en grej som var ny för år för mig och sen många i Triv då är att vi stack ju till Ultrace. Och det ligger i Polen och i Wrocław. Så det är en bit att åka. Jag brände ju ner till Ystad för vi utgår ifrån Ystad då. Så åker man över till Polen och sen vidare. Det var fett alltså. För jag kommer inte ihåg riktigt hur många vi var, men vi var mellan 20 och 30 svenska och norska. Och det är liksom så här, det var Lambos, GTR, alltså så här. Och då är plötsligt, jag kommer inte riktigt ihåg hur lång tid det tog, men vi säger att det tog kanske typ 8 timmar kanske. Alltså på de 8 timmarna till exempel, alltså det kändes inte långt. Alltså när du ligger och kör på motorvägen så kommer det så här en klapplåg fas 2 liksom, med pissmycket camber och alltså hoppades. Eller så kommer det liksom så här, kommer det en Lambo med widebody. Ultrace kan jag rekommendera stort liksom. Men jag vet att biljetterna kommer att ta slut snart tror jag. Så ska man åka dit så får man säkert få köpa snart. Om man inte söker in med bilen då. När vi kom upp i Wrocław då, alltså det är svårt att jämföra med svenska bilkulturen kan jag säga. Rotiform var där, det var liksom så här, Liberty Walk var där, ja, Airlift var ju där liksom med sina bilar. Och alltså de bilarna är ju byggda av företag med liksom, så det är helt sjuka bilar. Efter Ultrace så hände det inte så mycket mer, eller jag gjorde inte så mycket mer. Jag brukar ju bilen också liksom så här ATB-bil och alltså om man ska någon annanstans. Jag har ändå lagt ganska mycket mil på den nu. Jag tror jag köpte den när den gått typ så här 16-17 kanske. Nu har den gått 27, så det börjar typ bli dags att sälja den. Jag vet att man kan behålla och man kan ju byta motor och allt sånt där. Jag känner lite att jag kommit till den punkten nu, så jag känner mig ändå redo att ge mig av med bilen. Det är jävligt svårt och jävligt jobbigt. Albin ska hämta fälgarna då. Han är med i Trimma. Han håller på att bygga en asfet M2. Jag vet inte hur mycket man får säga eller sådär, men det kommer bli riktigt fett. Så han ska ju klippa fälgarna då. Och när jag blir av med fälgarna så försvinner hela helhetsintrycket på bilen, tycker jag personligen. Det är inte heller så här en ursäkt att behålla bilen heller. Jag är taggad liksom på att börja med något nytt projekt. Tanken är ju att jag ska göra exakt likadant som jag gjort med den här. Och det är att ha typ liksom en daily som man kan åka på utställningar med och eventuellt liknande större träffar. Så jag är riktigt taggad, men man är också nervös. Tänk om det inte kommer bli lika fet som den här, men jag tror det. Man börjar ju någonstans med, det är typ det man får tänka på mest tror jag. När man hoppar just ifrån en bil som man har lagt, men typ 3 års tid. Och man bara fram och tillbaka och grejer liksom. Och tills som man börjar på en ny fresh start. Jag tror det kan bli riktigt bra. Ja, det var väl typ det som jag kom på liksom som är om bilen. Det är lite konstigt att stå framför kameran och prata. Det är typ första gången jag har gjort något sånt här. Det är lite skillnad från att liksom gå och filma lite så här framför bilen med en kamera än att stå framför en kamera. Nej, jag tyckte det var kul, så vi får väl se om ni gillar det. Så alltså jag snackar gärna om något annat mer igen. Kanske inte bara om bilen. Det kan ju vara vad som helst egentligen. Ja, men det var allt då. Det var skitkul att stå här framför och snacka faktiskt. Så jag hoppas ju att vi ses någon annan gång i framtiden.